Efter många dagars hårt slit var de tre vännernas klubbhus äntligen klart. Frank, gick det bra? Hjälp! En för alla och alla för en. Äntligen är det klart. Vårt eget hemliga klubbhus. Vårt och ingen annans. Hallå? Tjena, blötfisar. Vad gör du? Är du inte klok? Släpp repstegen! Skrek Frank ilsket och började dra upp stegen. Du får inte komma upp. Varför då? Det här är en hemlig klubb. Bara för medlemmar. Kan inte jag få bli medlem då? Nej, tyvärr. Kom igen, snälla. Frank funderar en stund. Okej. Men då måste jag göra ett inträdesprov. För att bli antagen som medlem i klubben måste Jerry smyga sig in på Roy Jonssons tomt och sätta fast en skylt med nygifta och ett snöre med skor och burkar. Vänta bara tills Roy Jonssons vakthund dyker upp. Den kommer slita honom i stycken. Men Jerry var beredd på allt. Jerry klarade sig prov ganska lätt. När Roy kom in till stan blev folk så entusiastiska över nygifta skylten att de på alla sätt ville delta i firandet. Flätta på er genast! Roy Jonsson återvände hem efter sin tur till stan. Han var inte på bra humör. Pappa, pappa! Kan vi inte ha lite mysigt idag och grilla äpplen i öppna spisen? Jag tror att jag blir tokig. Någon dåre knyter fast en snära med tomburk efter bilen så jag får böta för vårdslöshet i trafiken. 1000 kronor, det är inte klokt. Får du böta? Jag trodde du var god vän med polischefen. Jag ska ringa honom på en gång. Han får ta hand om den här och den här. Åh, snälla söta, vad är det här då? Böter! Anstiftan till upplopp! Får jag bli medlem nu då? Nej, men jag klarar ju provet. Det är ett prov till. Ja, vi glömde säga det. För att bli medlem i den hemliga klubben måste Jerry leverera 20 gram till Roy Jonsson iför kanindräkt. Va? Ja, om du inte vill bli medlem så. Men sen då, pappa? Efter att du ringt polischefen? Vi får se. Nu måste jag först reda ut det här. Vad är det nu då? Vi vill gratta dig idag för du är ju så jättebra. Vad menar du med att gratulera mig? Jag fyller då. Tyst till våran hyllning, Lys, och mottag denna. Kyss. Busten! Busten! Den här gången var de tre vännerna mycket mer belåtna med Jerrys prov. Nej, det går inte. Men ni sa ju... Det är ett prov till. Vadå ett till? Jag klarade ju... Ja, men det är 3 prov. Det är alltid 3 prov. Vadå alltid? Eller 7. Eller 12. Okej. Jag gör ett prov till. Men bara 1 till. Sen ska jag bli medlem. Om du klarar provet. Det tredje och förhoppningsvis sista provet bestod i att Jerry skulle ta sig upp på taket till Roy Jonssons hus och korka igen skorstenen. Tack vare ekens långa gren så var det lätt att ta sig upp på taket. En kudde i skorstenen och så var det klart, tänkte Jerry. Hemma hos Roy hade Mimmi fått sin vilja igenom, som vanligt. Det skulle bli en mysig stund framför brasan med grillade äpplen. Om Jerry misslyckades med det här provet skulle han aldrig få bli medlem i klubben. Vad du är snäll, pappa. Precis som jag ville ha dig. Vad nu? Vad är det här för... Nu
kommer jag bli medlem. Tänkte Jerry och förberedde sig att klättra ner. Han klarade det! Men det var inte lika lätt att ta sig ner som det hade varit att ta sig upp. Åh, nej! Roy var inte alls glad när han kom upp på taket. Är jag medlem nu då? Ja, jag vet inte. Jag har ju klarat alla proven. Ni sa 3 prov. Jo, men... Vänta lite. Okej då, du får vara med. I alla fall idag. Stolt klättrade Jerry upp för repstegen. Nu var han medlem i den hemliga klubben. Här är det. Nu ska det eländiga trädet bort. Alla till nödutgången! Vi måste evakuera! Vårt klubbhus! Det där kanske lär en läxa. Förgrymmade huliganer. Ni kan vara glada att jag inte anmäler er för polisen. Hela familjen kunde ha dött i rökförgiftning. Egentligen skulle jag be Kent här ge en riktig omgång. Just det. Och jag som just har blivit medlem. Jerry, du kan dra! Du är utesluten! På livstid.